kritiseras hårt för sitt cyniska agerande. Att de turkiska myndigheterna... Medan Alice Babs fick lite toy för sin toyreklam får nu Tiger Woods $40 miljoner från Nike har räknat med att jordens befolkning varje dag ökar med 3 människor i sekunden. Och som en överraskande bieffekt att kommunala musikskolan har gett ABBA, Ace of Base, Roxette. Att redan år 2010 räknar man med att 800 miljoner kineser skaffat sig bil. En mätning gjord av OECD visar att läsbarheten är lägre bland våra 8:e-klassare än hos våra 3:e-klassare. Att Tyskland numera skulle importera sopor från bland annat Brasilien. Och i USA är antalet anställda inom tillverkningsindustrin idag knappt 20% av vad som tidigare. Den dyraste filmproduktionen i Hollywood kostade mer än $160 miljoner. Jag trodde kanske inte att framtidsfabriken skulle påverka marknaden så som den gjort. Annat att ökade klassklyftor skapar ett risksamhälle, ett våldsammare samhälle där individen utsätts för. När det gäller genmanipulation där man bland annat kan räkna in Belgian Blue som en av de Kinas armé som består av 2 930 000.